Vi kan väl börja kalla den här punkten för att förbundskaptenen sammanfattar. Vad tänker du efter den här dagen, Karin? Ja, men idag har det varit lite så här stolpe utkänsla, tycker jag. Alltså, vi har inte fått det riktiga flowet i våra prestationer. Vi har vetat om att det skulle kunna bli lite hack idag, för att vi har haft många som var det här som ändå har haft lite känningar, lite problem in mot EM, och så har vi ändå känt att ja, men det är värt ett försök att komma med och se hur långt det räcker, och så har det inte räckt riktigt. Kan du prova på kort svar på den här frågan? Nära miljarder, nära med Angelica. Jag vet att du vill säga att det är små marginaler och så. Men de där små marginalerna, om du utgår från egen erfarenhet, vad beror de på egentligen? Ja, men det beror ju oftast på att man ligger så nära sitt eget max. Så då är det så små marginaler. Om man är där och hackar på medaljen och liksom inte har det här extra kapacitet någonting, för då blir det ju inte små marginaler om man är... har en högre nivå, men nu är de på sitt max och kämpar om medaljerna, och då blir det små marginaler man åker ut på ofta. Jag tycker Erika, hon visade att hon hade den, men Angelica, tycker jag, hon har visat att hon har höjt sin kapacitet från att ha stått still ett tag, så att hon kommer, så att hon gör en jättebra tävling. Och jag tror att inom ganska nära framtid kommer vi att se en ny nivå sen, för hon har höjt sin lägsta nivå, tycker jag, och det visar hon idag. Senaste nytt, Fogberg, Aregawi, våra två största medaljhopp. Ja, de är glada bägge två. Charlotte har kommit till vårt hotell och är där nu och strålar. Tycker det här ska bli jättekul. Och Abeba, hon är myser runt, kan man säga mest. Nu gör vi detsamma, ses vi imorgon. Ja, gör vi.